I den här uppgiften så har jag ritat en triangel med sidorna A plus B och sidan A. Och jag ska förklara varför A plus B inom parentes multiplicerat med A är detsamma som A i kvadrat plus AB. Och jag kan ta och titta på arean på den här figuren. Och arean på den här figuren kan jag räkna på två olika sätt. Jag kan tänka mig arean som hela den här figuren. Och då är ju längden på den sidan A plus B. Och längden på den sidan är A. Och arean på hela figuren då, det blir ju detsamma som A. Parentes A plus B. Sådär. Och jag kan sen titta på arean på ett annat sätt. Och det är att titta på den här figuren och kalla den för area 1 och den där delen för area 2. Eftersom att de här två areorna, area 1 och area 2, tillsammans blir lika stor som den här arean jag nyss har räknat ut, så kan jag jämföra de här areorna med den. Men jag tar först och räknar ut area 1. Det är ju längden A där. Och längden A där, alltså A i kvadrat. Och area nummer 2, det är detsamma som den multiplicerat med den, alltså AB. Och då visste jag det att den här arean, det måste vara samma som de här två areorna tillsammans. Alltså A1 plus A2. Och då sätter jag in det här som jag hade för arean 1, alltså A parentes A plus B. Istället för A1 så sätter jag in A i kvadrat. Och istället för A2 så sätter jag in AB. Och då fick jag det här sambandet som jag skulle visa. Och jag skulle förklara varför det här är samma sak.